Hej! Jag heter Susanne och jag har en funktionsnedsättning som heter Aspergers syndrom. Och jag ska i den här videon berätta om hur det är att leva med det och hur man ska handskas med Asperger. Jag kommer att göra flera delar, för det tar för lång tid att säga allting i en video. Vi börjar med sinnesintryck. Många Aspergers är olika känsliga i sina sinnen. Och vi människor har ju fem sinnen, och det är ju känsel, lukt, smak, syn nu kommer jag inte ihåg det femte, men ni vet vad jag menar. Och så här är det nämligen, att Asperger råkar vara väldigt extrema människor som uppfattar saker mycket starkare än de flesta människor, kan man säga. Jag då personligen uppfattar till exempel höga ljud, starkt ljus, beröring, smaker och lukter som någonting ganska obehagligt då. Inte alla gånger kanske, men många gånger. Så det gör att jag har väldigt svårt i min vardag. Till exempel, jag kan inte äta vad som helst. Jag kan inte var i närheten av vissa dofter eller lukter till exempel utan att må väldigt dåligt. Jag kan till exempel inte, jag har svårt att vara i närheten av människor till exempel. Jag tycker inte om att bli berörd om jag inte är förberedd till exempel. Det kan jag uppfatta som väldigt obehagligt. Jag har även sjukdomar, till exempel jag lider bland annat av migrän, och den förvärras också när jag hör höga ljud och utsätts för starkt ljus, som till exempel starka lampor eller solljus ute. Och därför så är det ofta så att många Aspergers, när de har varit ute under en längre period, eller vill säga under några timmar, under en dag, så är de helt slut sen när de kommer hem, för på grund av att alla sinnesintryck blir så tumult för oss som har Aspergers syndrom. Och därför så när vi då kommer hem igen så är vi så trötta så att vi nästan faller ihop nästan. Och det är ju självklart inte särskilt roligt att det blir så varje gång. Det kan ju självklart vara svårt för övriga människor att förstå sånt där, att det är väldigt svårt för oss i många situationer som andra människor kanske kan hantera utan problem, utan att det liksom påverkar deras hälsa allt för mycket. Eller. Men för en Asperger så är det väldigt annorlunda hur de uppfattar saker och tolkar saker. Till exempel en annan sak som vi Asperger då gör när vi kommunicerar, både när vi pratar och när vi skriver till exempel med någon, så är det väldigt lätt att vi tolkar saker bokstavligt, och då det leder ju tyvärr till väldigt stora missförstånd då från vår sida då. Och missförstånd kanske inte andra människor tycker är sådär jättejobbigt när det uppstår, men för en Asperger så blir det väldigt intensivt. Och när missförstånd då händer så pass ofta som det gör för oss Asperger, så
vi liksom kan inte riktigt hantera det så bra. Så det blir ju lätt att vi antingen blir vi väldigt argsinta och tycker det är jättejobbigt så, eller så blir vi väldigt ledsna och sorgsna och tycker att det är jobbigt på det sättet istället. Och det är klart att det är svårt för andra människor kanske att förstå hur vi uppfattar det liksom. Det är inte så lätt att förklara heller, men jag ska försöka. En Asperger uppfattar liksom saker ungefär som andra människor kan ju tycka till exempel att ett högt larm är obehagligt för öronen till exempel. Tänk dig då hur en Asperger känner sig då när ljud överhuvudtaget liksom låter för mycket. Det blir ungefär som kaos i huvudet på oss nästan, kan man säga. Och vi gillar inte riktigt kaos särskilt mycket. Vi vill gärna liksom att det ska vara lugnt och tyst omkring helst till exempel. Eller när det till exempel blir rörigt så vi får panik liksom när det blir rörigt och kaotiskt. Vi vill att det ska vara ordning och reda helst hela tiden. Och det gäller egentligen allt, skulle man kunna säga. Och det var för den här gången. Nästa gång tar jag upp någonting annat som har med Aspergers syndrom att göra. Tack för den här gången.